So today we're going to be doing a special video. So it's been a while since we took you outside. And yeah, so I learned some things about the Swedish library system recently and it was super cool. So I thought that I would introduce you to some libraries and talk a little bit about the Swedish system. And yeah. Also, I kind of just need to go because this semester my courses are requiring me to get 7 or 8 books and that's a lot and I will not be able to pay for it. So instead, I am going to the library to check them out. Yeah. Yes, that's good. Bibliotek och det är den Asien bibliotek som är en del av Lunds universitet. Så det är inte publik men bara för studenter. Men det är kul ändå att de har en bibliotek bara för asiatiska böcker. Ska vi ta en titt? Ja. Idag finns cirka 2300 bibliotek i hela Sverige. Wow! Dessa bibliotek inkluderar folkbibliotek och universitetsbibliotek och flera andra sorters bibliotek. För er som undrar så är det väldigt enkelt att få ett lånekort i Sverige. Om du är vuxen så går du bara in på ditt lokala biblioteks hemsida och registrerar dig där. Helt gratis! Om du inte är svensk medborgare men bor i Sverige så kan du göra detsamma. Så länge du har någon form av ID-handling. Och det är gratis för dig också. På svenska bibliotek så finns det en möjlighet att beställa hem böcker även om de inte finns i ditt lokala biblioteks databas. Och i sådana fall så skickas böckerna från ett annat bibliotek, antingen någon annanstans i Sverige eller i vissa fall internationellt. Det här kallas fjärrlån. This is university library, den universitetsbibliotek, men vi ska inte där inne för att vi behöver ingen böcker där. Så, ja, nu till stadsbiblioteket som är för alla och inte bara studenter som vi. Och de flesta bibliotek i Sverige har också tillgång till möjligheter som att låna och hyra digitala exemplar av både böcker och filmer som kan streamas on demand. So, we just finished our book escapade for the first day. We didn't take a lot of footage inside of Stadsbiblioteket
because of Corona, they kind of closed off everything, and so because they closed off everything, and so you can't even like sift through the books. You have to order the books and then go and pick them up. And their searching system online is not the greatest either, which I mean makes sense because it's not what a library is supposed to be like anyway, right? So a little bit disappointed, but that's okay because we got a lot of books anyway. We're in a vegan Asian food cafe bar spot, and we're gonna sit down and sift through our books and see what we got ourselves into, and maybe film a few clips for you guys. Om vi inte hade befunnit oss i en global pandemi just nu, så skulle biblioteken i vanlig ordning ha en massa olika evenemang som intervjuer och paneler med författare, högläsning för både barn och vuxna och mycket, mycket mer. Och många bibliotek erbjuder också vad de kallar book club bags, alltså en påse eller liknande förpackning som innehåller flera exemplar av samma bok. På så sätt så kan du lätt övertyga dina vänner att starta en bokcirkel tillsammans med dig. Och visste du att svenska bibliotek faktiskt betalar pengar till författare genom att du brukar ditt lokala bibliotek? Och bokindustrin är idag väldigt liten och hårt drabbad av pandemin, så du kan lätt bidra helt gratis. Hey, it's editing Ray from the future with different hair. I just realized that I didn't do an outro, so I'm filming a quick one now. But thanks so much for watching this video. Jag hoppas att det var jätteintressant att lära sig om svenska bibliotek än. Och om du vill veta lite mer om svenska biblioteken, jag kan lämna ner lite artikeln i beskrivningen. Alltså, om du gillade den här videon kan du täcka like. Och om du vill se nästa videon vi gör, du kan alltid subscribe. Så att du kommer att se våra nästa videon när det kommer upp. Ja, tack så jättemycket, finisar. Jag älskar er. Hejdå!